Eskimåerna! Den globala uppvärmningen. Hur ska det se ut när det inte längre finns en isbit kvar till en gin tonic? Det är så som frapperar oss. Du ska passa dig jävligt noga. Du talar om en man som har skrivit rader som... Det började som en skakning på nedre däck. Ja, det är väldigt bra, men du måste gå med det. För vi ska rocka och rulla. Rocka och rulla. Rocka.